Ja, onsdag den 30 december, näst sista dagen på det här maskätna året. Ibland känner man bara för att göra en Kalle sändare. Ibland är det svårt att ta det här på allvar. Fast det är ju på allvar. Men det är svårt ibland att ta det här på allvar. För att... det är ju humor här på hög nivå faktiskt. Hur man... mitt i tragiken, eller vad det är för någonting vi befinner oss i, så är det ju lite humor. När man ser att Dan Eliasson, Sabuni, Hallengren, Magdalena Andersson, Morgan Johansson, Stefan Löfven, alla ut och shoppar allt vad de kan. Fast de själva har sagt att det ska vi inte göra. Det är slutfestat nu, men inte för alla verkar det som. Så jag tänkte faktiskt ringa upp till regeringskansliet och se om det fanns någon klagomur eller någonting man kunde ringa till och så. Eller man kunde få tag på några såna här fribiljetter. Sådana här Admit One, tänkte jag. Det är ju schysst, va? Så får man gå ut och shoppa själv lite grann sen utan att ha ångest för att man bryter mot de här reglerna. Regler och grejer sägs ju det att vad ska man säga? Men till för brytas. Det var jag lärde mig när jag var liten, så sa man det. Regler är till för brytas. Och det verkar ju faktiskt så som att de tycker det. Men det värsta är att det är deras egna regler. Och Folkhälsomyndigheten som sa att man ska avstå från att vistas inomhusmiljöer som butiker, köpcentrum, museer och sånt, va, sa de där. Nödvändiga besök, exempelvis livsmedelsbutiker och apotek, kan göras. Men det var inte det någon av de här gjorde. Så jag tänkte bara höra om jag kunde få såna här biljetter. Jag ska behöva det. För jag tänkte ut och shoppa runt lite grann. Jag behöver ha lite nya sladdar och sånt. Ut och sladda lite grann i snön där. Så jag vet inte, det här känns inte så jävla seriöst, va? Men jag tycker hela grejen sköts ju så oseriöst. Så jag måste göra det här för min skull, känner jag, för att slappna av lite. Så jag ringer till regeringen. Det kan ju faktiskt bli ganska lärorikt. Om inte annat för den som svarar. Välkommen till regeringskansliet. Hejsan regeringskansliet, det här är ett ganska oseriöst samtal men med väldigt mycket allvar i. Kan ni ta emot sådana? Hej. Ja, alltså, jag kopplar ju vidare för det är ju telefonväxel du har kommit till. Ja, det är så här. Som du söker på regeringskansliet. Jag söker... Som är på kontoret. Okej, jag söker någon. Jag skulle vilja både göra ett klagomål, men det finns väl ingen sån här... Finns det någon klagomur hos regeringen där man kan ringa och klaga på någonting som man tycker är konstigt? Inte direkt. Måste man klaga direkt till... Man skriver brev om man vill. Nej, men det vill inte jag göra. På pränt och då lagras brevet, ja, i registratorskontoret. Men jag gillar inte att bli lagrad. Det talade ordet lagras ju inte som bekant. Nej, nej. Så man kan inte klaga muntligen. Det lagras inte. Ja, det är lite synd alltså. Det är lite synd. Men du, om man säger så här att vi säger så här, finns det någonstans man kan söka om ett grönt kort då? Så man kan få själv gå ut och shoppa lite grann. För man har sett att Magdalena Andersson och Lena Hallengren och Dan Eliasson, Morgan Johansson, Stefan Löfven, hela högen är ute och shoppar loss här nu ju. Och jag skulle också vilja göra det, för jag skulle vilja köpa lite grejer nu så här mellan jul och nyår. Och jag vet inte. Ja, jag har ingen speciell, tyvärr ingen speciell person att koppla till. Det finns inga sådana gröna kort då? Eller det finns inga... Ingen speciell kontaktperson för tillfället. Nej, det finns inga... Coronanumret har stängt för dagen. De har stängt för dagen. Det som finns på socialdepartementet. Jaha. Finns det ingen... Jag ser att det öppnar den 4 januari klockan 9. Men jag måste handla innan dess. Finns det någon som... finns det ingen pressekreterare där som kanske vet om det finns någon slags... Om du själv är journalist så finns det pressekreterare åt statsrådet. Ja, jag är faktiskt frilansande journalist ett Uffe Bejerstrand, så att det är jag. Okay. Så det är trevligt. Men vi tänkte göra en liten rolig grej om det här. För det är ju lite humor mitt i allt det här. Att de springer ut och shoppar loss där själva. Medan de har fått från Folkhälsomyndigheten att man absolut inte ska i miljöer som köpcentra och sånt. Och där till och med Löfven är ute och lagar klockan där. Och det, jag tycker inte att det är fel att de gör det. Kanske så där. Men det är kanske konstigt när de säger att de ska, att vi andra ska inte gå på köpcentra. Och så gör de det själva. Det blir ju lite grann som att... inte föregå med gott exempel. Egentligen är det nog hänvisning till Folkhälsomyndigheten. Att man ringer till Folkhälsomyndigheten. Men de vill inte prata med någon där. De pratar inte med någon, inte ens med journalister ibland.
Utan då hänvisar de till 113-13 och de vet ju ingenting. Ja. Så jag tänkte, finns det ingen... 113-13 eller Folkhälsomyndigheten. Ja. Det egna numret till myndigheten, Folkhälsomyndigheten. Men har du någon presssekreterare där eller något sånt där som jobbar idag? Ja, jag ska se. Idag och presssekreterare, ja. Någon bara som lyser med sin närvaro och inte med sin frånvaro. Eller något. För det är lite humor på det här, men jag tycker samtidigt att det är en väldigt allvarlig fråga. Alltså det är en jätteallvarlig grej egentligen. Hur kan man inte föregå med gott exempel när man sitter med de lönerna som de har och de besluten de gör? Och sen samtidigt går själva ut och shoppar loss. Och det är väl kul att man kan vara ute och julhandla. Det tycker jag alla skulle kunna göra utan dåligt samvete, va? Men här visar ju liksom både regering och riksdag liksom sämsta sidorna. Alltså, det är verkligen, tycker jag, dumt, va? Det är inte bra. Man måste föregå med gott exempel. Ja, man tänker sig någon speciell minister som till exempel Socialdepartementet vore bra, för att Hallengren är väldigt hård på att man ska springa omkring och sköta sig, och själv gick hon ut där och shoppade loss ihop med de andra. Och Dan Eliasson har väl till och med, han sitter inte kanske i regeringen på det sättet, men han är i alla fall en myndighetsgubbe, och han drog ju till Kanarieöarna. Och de här resorna. En speciell presssekreterare för statsrådet Hallengren, var det så? Ja, jag tycker det verkar som en riktigt bra grej. Alltså. Sofia Brännström är presssekreterare idag den 13/12, ser jag. Ja. Ja, men. Är hon där, tror du? Det vet man inte. Nej, okay. Hon har ett telefonnummer. Hon bör ju vara i tjänst eftersom hon har meddelat att hon är aktiv presssekreterare. Sofia Brännström, ja, just det. Ja, det är toppen. Då kör vi på henne. Om hon är där. Ja. Hon är också ordinarie presssekreterare, men det kan vara folk som rycker in och vikarierar. Underbart. Nej, men då är vi men gasar. Då är det hon som är presssekreterare. Toppen. Jag kopplar till henne. Då kör vi. Press. Tack ska du ha. Jättemycket. Och gott nytt år, tänkte jag säga. Du har kommit till Sofia Brännström, presssekreterare hos Lena Hallengren. Jag är på julledigt fram till 28 december. Det är regeringen.se för aktuell presskontakt. God jul! Ja, hejsan Brännström. Det här är Uffe Bejerstrand som pratade med dig för länge sedan. Hör du, det är ju synd att du inte är där nu, för jag tänkte ju fråga dig varför man kan vara ute och shoppa massor med presenter och grejer på julafton, tänkte jag säga, men runt julen och sådär. När man sitter med i regering och sådär. Och inte för att det spelar mig någon större roll. Men jag skulle ändå vilja veta om man kunde få sådana här fribiljetter själv. Vi andra. Nej, men om man säger så här. Skämt åsido, så är det lite märkligt. Att man först säger att man har restriktioner på saker och ting. Och rekommendationer som är väldigt tunga. Och sen bryter man dem själv. Det är bara det jag tänkte. Men du kan ringa mig sen när du ser eller hör det här. Ska jag ringa till någon annan och kolla om det kan finnas någon som jobbar idag. Den här onsdagen den 30 december klockan 15:33. Vi hörs sen igen. Hej på det. Ja, ska vi se här. Då var inte hon där. Då tar vi nästa, tycker jag. För jag måste prata med någon. Jag känner det. Jag måste prata av mig lite grann. Då blir det en snabb variant, tror jag. Välkommen till Regeringskansliet. Hejsan du. Jag tänkte höra med dig, det här är Uffe Bejerstrand. Jag tänkte höra med dig om det finns någon presssekreterare kvar på till exempel Finansdepartementet, vore ju trevligt. I närheten av vem av ministrarna? Ja, just det. Finansdepartementets någon. Till exempel Silvia Kakemo. Det är minister. Du har ju Mikko, du har Per Bolund och du har finansministern. Jaha, där är man. Finns det någon där nu överhuvudtaget?
någon där, alltså allting beror ju på ja, du menar så. Vems ärenden du vill tala om, så att säga. Ja, alltså jag vill tala om något speciellt här. Du vet att de har ju stiftat massor med reglementen, hur man får göra och sådär och inte ska göra och sådär. Och Folkhälsomyndigheten gick ut med att man inte skulle springa omkring på köpcentra och sånt. Och nu känns det som att alla gör det. Jag tänkte bara fråga hur de tänkte där liksom. För att man måste ju föregå med gott exempel. Och det är ju lite... Då ska du väl tala med någon i närheten av Hallengren snarare? Ja, jag ringde alldeles nyss, men hon var inte där förrän hon hade en gammal telefonsvar till och med. Så att, jag vet inte, hon har gått på julledighet. Men om det finns någon annan där som man kan tänka sig. Finansdepartementet är ju en bra grej, för hon syntes ju också, Magdalena Andersson. Hon var väl i Sälen häromdagen, va? Sägs det. Och plaskar runt. Då ska jag ta dig till den som har hand om henne nu. Då ska vi se. Det är underbart. Vecka nu, 28-30, det ska vara Adriana Mustafa. Jag vill bara höra hur de tänkte liksom. När man säger en sak och gör en annan sak själv, då blir man ju väldigt konstiga vibbar ute i samhället. För alla är ju lite både rädda och skrämda och mår lite halvtaskigt nu, va? Och så ser man att ministrarna kör ett eget race. Dan Eliasson, han har ju dragit till Kanarieöarna till exempel. Ja, alltså, du behöver inte ta med mig. Nej, jag kopplar in det på pressekreteraren där. Ja, jag bara tog under tiden. Ja. Jag tänkte det var trevligt. Adriana? Tjejsan, ja. Hejsan, Adriana. Det här är Uffe Bejerstrand. Vilket kul namn du har. Hej. Hör du, jag tänkte höra med dig så här. Det händer ju mycket saker nu ute i världen och i Sverige och så. Och så kommer det såna här restriktioner och regleringar, om man säger så, hela tiden. Och då undrar jag om man... Jag skulle säga... Förlåt, jag måste bara fråga dig. Är du journalist? Ja. Nej. Vilken redaktion ringer du från? Jag är frilansande journalist. Så jag säljer mina grejer till de som vill köpa det. Och det vill de ju. Men det här är... Vem vill du ställa dina frågor till? För jag jobbar med flera statsråd. Ja, statsråden, det är svårt att säga. Det hör du när jag ställer frågan här. Varför man går på köpcentra och köper massor med saker och visar en helt annan sida av de här regleringarna som man har släppt ut. Att man ska helst inte gå på de här ställena och man ska helst inte åka till Kanarieöarna kanske. Som Eliasson gjorde, som inte sitter i regeringen i för sig. Men folk bryter ju mot de här grejerna hela tiden, som sitter i regeringsställning. Och då tänkte jag så här, det visar ju väldigt dåliga exempel för oss andra som är här ute, som då ska försöka och inte handla julklappar. Och det gäller ju alla, Magdalena Andersson, Lena Hallengren, Nyamko Sabuni, Dan Eliasson, Morgan Johansson, Stefan Löfven. Listan är ju jättelång. Då tänker man liksom, hur tänker de där? Den där listan har, jag kan inte svara för Lena Hallengren. Hon har, det där som sprids om henne stämmer inte, vilket hennes pressekreterare har dementerat. Okay. Vad gäller alla andra, de har redogjort för sig själva och jag har ingenting mer att tillägga än det som vi har sagt. Men är det inte bra om de på något sätt har mer att tillägga? För jag menar, om man åker skidor den 20 december och umgås med massor med folk, fast man inte ska umgås med några alls. Och vi har fått... Fast, vet du vad? Det här är det. De har redan redogjort. Magdalena är på annan ort med sin närmaste familj. Ja. Vi har ingenting mer att säga. Om vi har det, så kommer det att annonseras. Men är inte det schysst om man säger... Så till tänker... dess så kommer jag fortfarande att hänvisa till det som vi redan har sagt. Men om man tänker så här... Ja, men om man tänker så här... Jag måste tyvärr släppa iväg det nu, för att jag har ett annat samtal som är på väg in. Är det så? Men som sagt, det är så och vi har ingenting mer att... Men är inte förtroende en viktig grej då? För det är ett förtroende de har. Är inte det viktigt att det hålls uppe så att vi... Jag upprepar det jag sa precis nu. Jag har ingenting mer att tillägga. Jag har inget ytterligare kommentar. Jag önskar dig en fortsatt trevlig dag. Men jag kan ju inte göra så när jag får till exempel reskat. Då kan inte jag säga att jag har inget mer att tillägga. Då måste jag ju stå för det. Då får jag ju betala ändå. Så. Jag har inget mer att tillägga. Tack så mycket. Ja, tack så bra. Tack. Den där tjejen vill man inte vara gift med, ska vi säga. Som tur behöver man inte vara det eller? Ja, men då får vi ringa en till då. Det här känns ju väldigt charmigt faktiskt. Välkommen till regeringskansliet. Hejsan du. Det här är Ulf Bejerstrand. Och jag tänkte bli kopplad till någon som förstår helheten med varför man lägger restriktioner på saker och ting men sen bryter dem själv.
Jag får inte ihop det logiskt och jag är en frilansande journalist som det heter och heter Ulf Bejerstrand och bor i Tyresö och 66 år gammal. Jag söker någon. Finns det någon där? Jag fick en presssekreterare nu alldeles nyss som tyckte att sånt här ska man inte... De har redogjort redan varför till exempel Magdalena Andersson är i Sälen just nu bland massor med folk. De säger att man inte ska vara ute i Sälen med en massa folk. Det är det som är konstigt. Det går inte ihop för mig riktigt. Du säger att man har någon presssekreterare. Redan. Ja, en presssekreterare som är trevlig. Den förra var inte så trevlig faktiskt. Och det är konstigt eftersom jag jobbar med att försöka att få reda på saker. Ja. Mm. Och det tycker man ju, det borde vara deras... Det borde vara deras, vad heter det, jobb, tycker man att säga då. Jo, men det är det ju. Mm. Jag gör så att jag kopplar in dig till presstjänsten för regeringskansliet. Ja, men det låter ju bra. De kunna svara på, så jag kopplar in. Och det gäller för alla ministrar då, kan man säga. Ja, precis. De tar ju frågor som underbart. Rör regeringskansliet stort sett. Underbart. Jag hoppas att du får... prata med en trevlig. Ja, det tycker jag med. Guldigt. Tack så bra. God fortsättning. Ja, du med. Och gott nytt år och allt det där. Tack. Ja, tack så mycket. Hej på dig. Hej då. Toppen. Kajsa Holm. Hejsan, hejsan. Heter du Kajsa Holm? Jag heter Kajsa Holm, ja. Underbart. Jag heter Uffe Bejerstrand. Det rimmar inte ens en gång. Ja. Hör du, jag är lite frilansande och lite journalist och sådär. Och det här är inget superseriöst, men ändå är det ju det. För att min fråga är ju så här. När man då, i dagsläget gör man ju väldigt, en del tycker bra, en del tycker dåliga. Men man gör massor med beslut och man skickar ut massor med förordningar och saker. Och nu kanske du förstår vad jag vill komma till, tror jag. Men det har shoppats en hel del, va? Och det tycker jag är kul och det är bra, för att annars dör ju alla affärerna, va? Men just att Stefan Löfven och Morgan Johansson, Margareta Andersson, Lena Hallengren och hela högen där gasar på där i jultider och inte tänker ens på att folk har kameror, skickar in till tidningar. Det blir lite konstigt då när vi vanliga typer inte ska gå på köpcentra med 4 pers, kanske eventuellt inte alls helst. Det står ju faktiskt så från Folkhälsomyndigheten. Och då är frågan så här, finns det någon logik i det här kanske? Som inte jag har fattat den riktigt. Jag kanske har missat någonting. Förlåt, jag sa det, om det finns någon logik? Ja, om det finns någon logik i det att man säger att man ska inte gå i köpcentra och så springer man ut sen och handlar klockor och skor och åker skidor i fjällen. Jag tror att du får ställa den frågan till ministrarnas presssekreterare, för jag jobbar mer utifrån myndigheten. Men inte. Och jag har ju sett att presssekreterarna har ju svarat på de här frågorna. Har de gjort det? Och jag har inget mer att tillägga. Ja, det sa den förra tjejen. Hon sa så här, jag har inget mer att tillägga, sa hon. Men jag vet ju inte vad logiken ligger. Och tänkte jag höra. Och menar, man kan ju inte bara säga så här som han Löfven sa. Att jag skulle bara laga klockan och det var ju planerat, så kan man inte säga. Jag menar, ska man inte gå i köpcentra, då ska man inte gå i köpcentra. Och det blir väldigt konstigt när han gör det då, han är ju statsminister. Det blir jättekonstigt. Vi andra förstår ju inte skit då, vi undrar vad de håller på med. Det är så det blir. Och det dummaste med det, vet du, det är det här att då tappar man ju förtroendet. Alltså vanliga människor här ute, de tappar ju förtroendet för en regering då. Och de riksdagsgubbar också, för det är ju inte bara regeringen, det är ju alla möjliga. Don Eliasson drog iväg till Kanarieöarna 5 dagar innan jul till exempel. Det var ju väldigt märkligt när man inte ska resa någonstans. Ja. Förstår du vad jag menar? Det blir ju konstigt, va? Så att du kan ju inte göra någonting åt det här. Och jag är inte sur och jag är inte arg. Jag är bara förundrad hur man kan sköta grejer så dåligt. Det är ju faktiskt. Ja, men det är ju så. Det är ju så. Det är som att säga till ungarna, ni får inte käka godis. Och så köper man 5 kilo till sig själv och sitter i soffan där och bara öser. Det har man gjort en gång i sig. Ja, det har man gjort i och för sig. Ja, vi är ju bara människor. Men hade åtminstone Löfven, det här kan du hälsa dem, eftersom jag inte får prata med dem. Hade åtminstone Löfven och Morgan Johansson och Magdalena Andersson och hela högen här sagt så här, vi är jätteledsna. Vi gjorde helt sjukt fel. Och jag vet inte hur vi ska gottgöra det här faktiskt alls. Och sen kan ju folk då tycka, ska vi förlåta dem eller inte? Men just det här med att man tycker... Som kungen sa, kommer du ihåg det? Nu vänder vi blad, säger han till folk som vill ha svar. Nu vänder vi blad och så är han färdig sen med det här.
Det känns lite grann som alla möjliga vänder blad idag. Mm. Ja, det är så. Men det är inte ditt fel. Jag är ledsen, jag har tyvärr inget svar att ge. Ja, vad fan ska du säga? Jag vet inte. Nej, det är så om det. Men hör du, då kan jag göra så här. Då önskar jag dig en väldigt fin nyårsafton kan man väl säga. Och om du vill föra fram det här till Löfven, att det är skitbra om han föregår med gott exempel och så. För det är slutfestat nu kan du säga. Hälsa från mig. Jag gör det. Tack. Ja, det tack så mycket. Ja, och tack du med. Ja, ja, gott nytt år med dig. Vi hörs. Hej då, hej då. Hon var ju toppen. Ja, vad skoj. Vilken skillnad det är på människor, va? Visst är det så? En del passar inte på sina jobb och andra passar på sina jobb. Hon passar på sitt jobb. Den där förra där, vad heter hon? Adrian, va? Adrian. Det där var ingen rolig tant. Det ska man ha typ armlängds avstånd för, tycker jag personligen. Oavsett corona eller inte, så det gäller bara att hålla avstånd där. För där är bara dåliga nyheter över hela vägen där. Jaha, det var väl kul, va? Det var en liten, pepp inför det nya året. Jag funderar faktiskt på att göra lite sådana här sändningar också. För att jag tycker det är så jävla dumt. Alltså det är så mycket som är dumt. Det går över själva gränsen för att man ska bli förbannad, va? Jag kan inte säga att jag blev arg på Magdalena Andersson som står och provar skidor där mitt i trängseln, i skidbacken. Alltså, jag förstår henne, va? Jag förstår alla som tycker att det här har gått för långt. Alltså det har gått för långt. Vi håller på att smälla av hela jävla Sverige och hela världen. Det är ju sjukt. Och man kan inte fly till någon annan planet heller. Det är det som är problemet, va? Jag skulle gärna dra härifrån liksom, imorgon bitti. Ta med familjen och ungar och deras kompisar och så drar man iväg. Ja, min gitarr. Och jag har en gammal Strata som är jättefin. Den tar jag med mig. Men som sagt, det finns ingen månraket till den resan. Utan man får helt enkelt vänta till de faktiskt åker till månen en dag. Kanske de gör. Eller? Ja. Ja. Skål då, ta med fan. Och gott nytt år. Här ska det drickas. Vatten, det är fantastiskt. Tack och förlåt. Det här var en kort sändning. Den ska inte bli längre nu, för nu säger jag hej då. Och jag återkommer nog med en liten stund. Jag funderar på att ringa till Läkemedelsverket också och fråga om man inte ska använda D-vitamin, som de säger. Så många läkare och forskare säger att det är jättebra. Men de kanske vet bättre. De är svenskar. Vi hörs. Kram.